God morgon internet! En sak idag nummer 415, fredagen den 24 april och det är fortfarande coronatider. Idag ska vi igen toucha lite grann vid det ämnet. Eh, naturligtvis på ett dag sätt som alltid. Eh, och jag tänkte faktiskt börja med att eh, uppmana er, skulle jag vilja säga, att gå till google.com eller google.se. Och tittar ni in där och söker på covid-19 så får ni en samlingssida som Google har satt ihop idag. Det här är förmodligen en av de viktigaste samlingssidorna som finns i världen just nu. Vad du än söker på som är coronarelaterat så får du den här Google-sidan som, som, som samlar ihop informationen. Här kan du då bland annat få länkar till 1177, du har länkar och information från Folkhälsomyndigheten och så vidare. Men om man tittar på det som ligger överst här, det som är mest prominent, så tycker jag att det är slående att kunna konstatera att ute till höger så ligger en infobox ifrån Wikipedia. Det är Wikipedias karta och det är Wikipedias samlade data och så vidare som presenteras i en infobox ute till höger. Och det är Wikipedia vi ska prata om nu. Men innan jag kommer dit så måste jag säga, lite längre till vänster där, mitt i synfältet, så ligger en Expressen artikel eh, som innehåller en video som är 4.31 lång om två katter som smittades av covid-19 i hemmet. Så där har vi liksom svenska traditionella medier, sånt som vi ska betala för, sånt som produceras av betalda journalister och då handlar det om två katter som är smittade av covid-19 i hemmet. Och sen ute till höger så har vi då den här hyper, hyperintressanta, relevanta, viktiga informationen och den kommer alltså ifrån det här fria projektet som vi kallar för Wikipedia. Och jag har pratat om Wikipedia förr och innan jag kliver in här nu och tittar specifikt på vad man gör runt covid-19, så är det två saker jag vill slå fast. Det ena är att när jag intervjuade Katherine Marr i förra sommaren 2019, när man gjorde Wikimania här i Sverige. Eh, hon är alltså vd för Wikimedia Foundation. Hon är den högst uppsatta tjänstemannen kan man säga i det här gigantiska skeppet som i stort sett bara består av en massa frivilliga krafter. Hon definierade sig själv som eh, Responsible for Everything, in Charge of Nothing. <laughs> Jag tycker det är så underbart. Min första fråga till henne i alla fall, det handlar om, hur tusan kan Wikipedia vara så motståndskraftigt som det är? Alltså i vår polariserade tid, hur kan Wikipedia lyckas hålla på objektiviteten? Jag tycker ni ska gå in och titta på den intervjun. För hennes svar där, det är, det är, det är klockrent och det har verkligen stresstestats nu under coronatider. Det andra jag vill lyfta innan jag börjar prata specifikt om corona, det är ju min idé om vad som får Wikipedia att funka. Och då är det fyra saker. Det första är att man har en, en oerhört tydlig vision. Andra gången jag läste den så kommer jag ihåg den. Imagine a world in which every single human being can freely share in the sum of all knowledge. That's our commitment den visionen den kommer man ihåg, den är lätt att sluta an till, den är lätt att förstå och den är tillräckligt grandios för att vi liksom ska uppskatta den. Det andra det är att man bygger på mekanismer som är Uråldriga. Man bygger till exempel på den här mekanismen att vi gillar att lära ut och dela med oss och, och skina lite grann, Vi gillar att tillhöra en gemenskap. Inte minst så kanske den bygger på principen som man kallar för wisdom of crowds, som ju är motsatsen till ju fler kockar desto sämre soppa. När det handlar om information. Ju mer människor du kastar på att bearbeta den här informationsmängden, desto bättre kommer slutresultatet att vara. Eh, den bygger på att allt är öppet och tillgängligt. Det är den tredje faktorn här. Allt ifrån liksom källkoden till allt innehåll. Du kan ta hela Wikipedia och printa en bok om du vill och sälja den. Det är okej okay att göra det. Det betyder att alla vi som jobbar frivilligt med det här, vi känner liksom att vi, vi häller inte är någonting i någon annans fickor liksom så här, Utan det vi gör, det blir verkligen öppet och fritt tillgängligt. Och det finns också ett, ett öppet API som gör att, om någon vill bygga en tjänst som gör att jag får notifieringar i min telefon när någon uppdaterar Wikipedia-sidan om Helsingborg så behöver inte Wikipedia eller Wikimedia göra det. Utan den applikationen kan en annan bygga vid öppet. Och det fjärde då, det som vi faktiskt egentligen ska prata mest om idag. Det är den här tekniska plattformen som man har byggt. Som är en möjliggörare med, med hela sitt koncept runt omkring när där vi liksom på varje sida har en, en, en diskussionssida. Där vi kan liksom delta i diskussionerna runt det här. Vi har statistiksidor, vi har en historik hela vägen tillbaka till den första redigeringen och så vidare. Och det, det är liksom så när man har tagit de här tre första elementen med visionen, eh, själva funktionen och varför det fungerar och öppenheten. Och när man slår ihop dem och landar i den här tekniska plattformen så ser man liksom hur det här, hur det här funkar. Och det här är ett av mina favorit exempel och förmodligen det tydligaste exemplet på hur vi kan använda digitalisering för att understödja goda mänskliga beteenden. Och om vi då ska titta specifikt på covid-19 så är det ju det är makalöst häftigt att se vilken rush det har blivit i trafiken här nu. Man ligger på uppemot en, en miljard sidvisningar om dagen här nu med, med covid-19-relaterade sökningar. Eh, jag måste nästan börja med, med det allra roligaste. Det har alltså skapats en Wikipedia-artikel på Wikipedia som handlar om hur Wikipedia har hanterat coronakrisen. Rubriken är ”Wikipedias response to the 2019 20 coronavirus pandemic”. Och den artikeln är flaggad för radering. För att wikipedianerna, de är väldigt, väldigt noga med det här med relevanskriterier och att inte får lov att, att vara alldeles för navelskådande och sådär. Så det här är en jättefin artikel som, som beskriver vad Wikipedia och deras förhållningssätt, jag tycker den är superintressant och superrelevant. Så skynda er in och läs den, innan den förmodligen blir raderad. För att wikipedianerna tycker liksom att, jag men snacka Wikipedia, det är inte så intressant. Ja, det är magiskt. Däremot så finns det på Meta Wiki så finns det en samlingssida om Covid-19 information. Eftersom den då ligger på Meta och inte på Wikipedia så är det okej okay att den ligger där. Och här kan man då läsa om vad, vad gör Wikimedia Foundation, vad har det startats för projekt runt det här, vad finns det för hjälp att få, där finns en, en vidlyftig eh, FAQ, eh, ofta frågade frågor runt det här. Och här kan man liksom så se vad, vad som har stuckit ut lite grann i Wikipedias arbete och så. Vill man sen nörda lite djupare så finns det ett template som alltså ligger, vad ska man säga, under en speciell, en speciell namnrymd på den vanliga Wikipedia så ligger det också ett slags metaartiklar. Där finns en template som är oändligt lång, som länkar till alla sidor på Wikipedia som har med eh, Covid-19 att göra. Så att där finns till exempel location specifika, man kan gå in och titta här och hitta länken till eh, Wikipedia-sidan som beskriver hur läget är på eh, Eritrea eller Etiopien eller Gabon eller Gambia, Ghana. Eh, egentligen varenda location som finns i världen finns länkad här. Det finns eh, kopplingar till sidor som handlar om, eh, vad ska man säga, genomslaget i samhället, kulturella frågor, society and rights. Eh, Wikipedia-artikel finns naturligtvis som behandlar Covid-19 i relation till våld i nära relationer och så vidare. Alltså det, det, det är magiskt att se hur mycket material det arbetas med här idag. Och här har man då också snabbt plockat fram en massa, massa mallar för hur, hur data ska presenteras och hur man ska göra kartor som är covid-19-relaterade. Det är liksom, det är en verktygslåda egentligen för, för, för arbetet med covid-19 på, på Wikipedia. Och därifrån så kan man då också hitta att det har startat specifika projekt runt covid-19, inte bara på Wikipedia utan också på alla systerprojekten. Så att Wikidata till exempel, en av mina personliga favoriter, har ett jättestort wikiprojekt projekt runt covid-19 där man, där man liksom gör den här eh, informationen om covid-19, där man gör den till bearbetningsbar data. Och det var bland annat det som då trillar ut på på Google-sökningen. Ni vet den här kartan och datat som vi ser där. Det kommer alltså från Wikidata som är ett systerprojekt. Och sen har vi då själva huvudsidan, modermodemet om vi ska prata nördspråk, som ligger då på den engelska Wikipedia och som heter 2019-20 Coronavirus Pandemic. Och det är, liksom, det är den grundsidan. Det är den som, den allra första sidan som startades upp. Jag ska säga, jag tror det var den, eh, var det den 5 februari som den startades, den sidan. Eh, och sen har den då vuxit och utökats så idag är den enorm och gigantisk. Och istället för att jag sitter och berättar en massa data om den här så tycker jag att du ska göra så att du går till en.wikipedia.org, alltså den engelska. För att ni vet Wikipedia finns ju, det finns coronaartiklar på, tror jag nu, 130 olika språkversioner av Wikipedia. Men det är ju på det engelska språket som det mesta händer och det är där jag tycker man ska hålla koll. Så att du går till den sidan och så klickar du på den fliken som heter View History. Och då kan du se alla redigeringar men framförallt så finns det där länkar till Page Statistics och Page Views som de två översta länkarna heter där. Och Då kan du gå in och titta på eh, antal redigeringar som har gjorts på den här sidan. Du kan se eh, hur många som har varit inblandade i redigeringarna. Du kan se hur många redigeringar som görs per dag. Det är alldeles hisnande. Där finns också länkar till topplistor så du kan se vilka andra artiklar som har, har stuckit ut den här perioden och så vidare. Alltså, det här är, jag pratar ju om mina kaninhål va? Det här är verkligen ett kaninhål av lärande. Och det är så otroligt spännande att titta på hur den här frivilliga gemenskapen Wikipedia lyckas hantera ett sånt här massivt informationsprojekt jämfört med vad jag många gånger upplever som haverierna i traditionella medier. Sen är ju, Wikipedia är ju Wikipedia. Jag var redan inne på det när jag pratade om att man vill radera artikeln på Wikipedia om hur Wikipedia har hanterat den här frågan. Men det finns ju andra exempel på hur Wikipedia är Wikipedia också. Och Tar man ett sådant exempel och börjar titta på det så blir det väldigt tydligt hur processen ser ut. Och Då valde jag, om man går in på diskussionssidan på den här huvudartikeln, så ett av de översta ämnena man lyfter fram där, det är eh, Eh, en referens till andra världskriget som man hade gjort i, i inledningen på det här stycket. Där någon alltså tyckte att, att det skulle stå i det inledande stycket att Covid-19 är det största globala eventet sedan andra världskriget. Och det blir en enorm diskussion, jättespännande runt det här liksom. Så vilka källor har vi på det? Hur kan vi liksom, är det relevant att ha med det som en referens? Och varje gång jag kliver ner i ett sånt rabbit hole och tittar på det, så lär jag mig så mycket om mitt eget förhållningssätt. Hur jag kommunicerar och hur jag ska uttrycka mig och hur saker som jag säger kan uppfattas och tas emot av andra. Hur, hur någonting som jag initialt kan tycka, ja men det är väl alldeles självklart. Och en liten stund senare, lite läsning senare, så, så har jag helt ändrat uppfattning. För att den här gemenskapen, den är, titta jag sitter här, jag vet inte om ni ser det, jag får faktiskt gåshud. För den här gemenskapen den är så jäkla klok tillsammans. Så det är helt magiskt. Jag ska inte prata sönder den här upplevelsen. För jag tycker ni ska ha den själv. Jag vill bara jag ska, jag ska lägga lite länkar. Va? Det har gjorts en intervju av Wikimedia Sverige med en fantastisk kvinna som heter Netta Hussein. Hon är doktorand vid Göteborgs universitet och hon arbetar väldigt, väldigt mycket på sin frivilliga tid då. Med, eh, med hela det här coronaarbetet på Wikipedia. Hon, hon gör jättebra exempel och sånt på, på vad det här, hur man arbetar och vad det innebär och sånt. Jag blir alltså, så här. ni vet vi ska ju klappa för de som jobbar i sjukvården. Och det gör jag jättegärna, ni är fantastiska. Vård, omsorg, sjukvård. Heja er! Gud vad grymma ni är under den här coronaperioden. Men jag tycker faktiskt vi ska klappa för alla de hundratals inte hundratusentals, men tiotusentals människor som i stort sett dagligen engagerar sig i att hålla vårt allra viktigaste informationskluster, vårt allra viktigaste, vårt viktigaste vaccin mot den här fake news och infodemic frågan som vi har runt covid-19. Som lägger sin tid och energi och sin själ i det. Vi måste applådera dem också. Så applåd för Wikipedia-gemenskapen. Um. Två sidor till hade jag lagt upp här som jag skulle prata om. Det finns naturligtvis en Wikipedia-sida som handlar specifikt om misinformation också. Alltså saker som inte stämmer. Och det här är ju en svår balansgång att försöka hantera. Men jag kan ändå rekommendera dig att varje gång du läser eller stöter på någonting som du tycker verkar konstigt där ute, så kan du gå till den här sidan och kolla, stämmer det här verkligen? Eh, också en kanonsida. Den, den ligger på engelska, Wikipedia det heter Misinformation related to the 2019-20 coronavirus pandemic. Den ska du kolla på. Sista uppmaningen då, förutom att kliva in i det här kaninhålet och börja utforska, det är att om du har tagit bilder på tomma gator och tomma torg i Sverige under den här perioden, så finns det en sida för dig också. Det pågår en speciell kampanj som är global, där man ska posta bilder på tomma, den heter Empty Streets helt enkelt. Så där kan du ladda upp bilder på, på hur det ser ut i din hemstad just nu. Och företrädesvis då, tomma bilder. För det är det, liksom det ögonblicket man vill fånga. Vill vi se överfulla uteserveringar och rasa över hur korkade folk kan vara, så gör vi det i kvällspressen istället. Wikipedia, där har vi lite grann ett annat syfte. Det här blir jättelångt men det är ju för att jag älskar det här. Jag brinner så oerhört mycket för det. Och kanske är det okej okay att en fredags en sak idag blir 15 minuter istället för 5. Jag vet inte. Det är helt upp till er. Tusen tack för att ni har hängt med mig den här veckan i alla fall. På måndag ses vi igen med en sak idag nummer 416. Ha en fantastisk helg och var rädda om där ute.